Vetenskap är i grunden mått, kvantifiering, parametrar och analys av fenomen över dessa parametrar som leder till förutsägbarhet. Detta producerar ny kunskap inom ett specialiseringsområde som blir en så kallad vetenskap. Matematik, tal, är ursprunget till vetenskap. Men idag skiljer vi på matematik och vetenskap. Det är viktigt att förstå att det inte finns några bevis inom vetenskapen. Det finns bara inom matematik. Det är en sak att ha vetskap om ett utmätt geografiskt område och en annan sak att ha vetskap om saker som inte är direkt observerbara. Ingenting är bevisat inom vetenskap. Något är bara mer eller mindre väl belagt som teori genom testning. Vetenskapen kan ha fel. Vetenskapen presenterar bara hypoteser som är mer eller mindre väl underbyggda. Men vetenskapliga teorier blir ofta en form av masshypnos som tas för given som ej ifrågasatt auktoritet. Ögonblicket en vetenskaplig teori får tillräckligt mycket uppmärksamhet, även om det inte är den enda trovärdiga teorin inom sitt område, blir den nedskriven i skolböcker och kurslitteratur som gör det än svårare att ifrågasätta den. Få människor är medvetna om att det alltid existerat alternativa teorier om galaxers ursprung och arters evolution än Big Bang-teorin och darwinistisk evolutionsteori. Och flera av dessa är betydligt mer logiska och intressanta än de teorier vi är bekanta med. Men när en vetenskaplig teori blivit rutin och grunden för pedagogers intyg och betyg vill den inte gärna ge utrymme åt en nyare teori, även om den nyare är överlägsen den gamla på alla sätt. Även modifieringar till en gammal teori möter ofta motstånd. Och ibland hör vi talas om nya upptäckter som med tiden glöms bort istället för att integreras med vad vi redan anser oss veta. Processen för vetenskapliga teorier går som regel alltid igenom 3 stora faser. Först är det någon som formar hypotesen, teorin, modellen eller upptäckten. Denna individ är ofta ödmjuk, tvivlar och ifrågasätter sin egen teori eller upptäckt då han eller hon inte vill utmana de rådande akademiska slutsatserna och är ofta öppen för förbättringar även när teorin publiceras. Om teorin eller upptäckten inte stöter på för mycket motstånd eller om forskaren får stöd av människor med inflytande eller politisk makt för ideologiska syften når teorin sin andra fas. Den andra fasen består av forskarens passionerade följeslagare, de som primärt ser till att teorin eller upptäckten sprids och blir erkänd. Dessa följeslagare upprepar vad de hört men besitter inte samma ödmjukhet eller insiktsfulla förståelse som den ursprungliga vetenskapsmannen. De missar, glömmer bort eller ignorerar aspekter av teorin eller upptäckten som de själva inte begriper och som är anledningen till att den ursprungliga forskaren fortfarande hade tvivel eller alternativa idéer. Dessa viktiga eller intressanta aspekter rinner med tiden bort och kvar finns bara en förenkling som anhängarna till teorin vill betrakta som fakta. Den tredje fasen är när denna, ofta ofullständiga information om teorin blir allas utbildning och egendom i den rådande kulturen. Teorin blir hypnos och dogma, även om den har stora brister. Som värst riskerar den att bli en orsakskälla till fortsatt eller ökad okunskap som vägrar ge upp sin plats i kulturen. Vanligtvis ger en sådan inrotad teori bara med sig när den börjar bli alltför inkompatibel med välkänd forskning inom andra ämnesområden eller om makthavare ser fördelar med en annan teori. Samma process händer med andliga läror som ofta börjar med en ödmjuk budbärare, fortsätter med passionerade och hängivna anhängare som skriver ner vad de gillar med läran och slutar som dogmatisk undervisning och kulturell imitering bland massorna. Men i vetenskap borde det inte finnas auktoriteter. Resultat måste testas själv. Problemet är att inte alla har tillgång till de nödvändiga verktygen. Men när människor har tillgång till de nödvändiga verktygen upptäcker de inte sällan att experimenten inte håller. Just nu pågår en stor replikeringskris eller replikabilitetskris inom vetenskapen där resultat av många vetenskapliga studier är svåra eller omöjliga att replikera i uppföljande undersökningar. Ofta presenteras även vetenskapliga teorier som fakta utan en presentation av experiment för allmänheten. Jag tar upp det här eftersom jag vill klargöra varför jag ibland ersatt vetenskapliga teorier med mina egna slutsatser i tidlös utbildning.
Det är inte min avsikt att låtsas vara smartare än Einstein och Darwin när jag kritiserar deras teorier. Jag skulle sannolikt inte kritisera dem om inte andra redan gjort det och fortsätter göra det. Mina idéer och slutsatser är inte originella. De är en syntes av alternativa vetenskapliga teorier som passar bättre med tidlösa filosofiska principer. Det är just på grund av att Darwins evolutionsteori, Einsteins relativitetsteori och Big Bang-teorin knakar i fogarna som jag föredrar att utveckla en egen förklaringsmodell att använda som en platshållare tills vi vet vart vetenskapen verkligen är på väg. Fördelen med min förklaringsmodell är att den är mer vag och flexibel och kan därmed lätt modifieras om det skulle behövas. Den är också enklare och mer praktisk att förstå då den är kompatibel med vad vi kan bekräfta själva. Det primära syftet är att ifrågasätta mer än att hävda slutsatserna som sanning. Vad mina tidlösa parametrar säger helt enkelt är att vår nuvarande vetenskapliga sanning inte håller måttet. Orsaken till fenomen som medvetande och gravitation har vetenskapen ännu ingen förklaring till. Vart medvetandet är lokaliserat är fortfarande ett mysterium. Men jag rekommenderar även människor att förhålla sig skeptiska till Big Bang-teorin och vanlig darwinistisk evolutionsteori. En ökande grupp vetenskapsmän anser Big Bang-teorin vara bristfull. Fred Hoyle var helt och hållet emot teorin och betraktade den som pseudovetenskap liknande argument för en religiös skapelsebegynnelse. Det är en irrationell process och kan inte beskrivas i vetenskapliga termer. Teorin existerar i extrema matematiska ekvationer men inte i det riktiga observerbara universumet. Hela konceptet saknar logik. Hypotesen har dessutom ständigt behövt introducera nya epicykliska tillägg som inflation med ej bevisade skalarfält och numera mörk materia och mörk energi för att bevara den. Den kosmiska bakgrundsstrålningen och rödförskjutning kan förklaras med andra hypoteser, vilket gjorts av Milo Wolf, Halton Arp med flera. Big Bang-teorin kommer sannolikt vara borta om 100 år och betraktas som en absurd teori med alldeles för många paradoxer, som hur det är möjligt att krympa all massa och energi till en liten ärta. Big Bang-teorin har blivit en form av kulturell hypnos som tas för given alldeles för lätt. Problemet med darwinistisk evolutionsteori är att den bygger på slumpmässiga mutationer. Folk tror att dessa mutationer är likt virus som snabbt anpassar sig och muterar, men det är inte vad Darwin och evolutionsbiologer menar. Virus och mindre organismer är byggda för att anpassa sig. Det är en helt annan typ av livsform. Bara för att begreppet mutation används betyder inte att vi pratar om samma process. I virus borde det inte ens kallas slumpmässig mutation, då anpassningen innehåller sin egen intelligens. Men stabila arter som förökar sig genom parning har inget att vinna på mutationer som gör dess individuella medlemmar för olika varandra. Processen sägs ta lång tid, och detta går helt emot de enorma skutt vi ser i det fossila arvet, såsom den kambriska explosionen. En ordentlig evolutionsteori måste kunna förklara kataklysmisk differentiering över relativt korta tidsperioder som den främsta drivkraften för evolution snarare än gradvis oavsiktligt fördelaktig genetisk mutation över tiden. Detta har evolutionsbiologerna ännu inte lyckats med, trots allmänhetens fantasier om att människor anpassar sig och evolverar likt virus, där varje generation är olik den tidigare. Generationer skiljer sig inte åt. De är identiska tills denna jämvikt avbryts genom plötslig metamorfos. En sådan avbruten jämvikt, observerbar i det fossila arvet, sker efter hundratusentals år. Igen, arter är inte biologiskt elastiska som virus. De är två helt olika livsformer. Det pratas även om att liv och medvetande uppstått från materia, medan vetenskapen upptäckt att materia är en illusion och fortfarande söker efter en oreducerbar substans. Atomer och subatomära partiklar är inga miniatyrbiljardbollar av substans. De är ljus, en form av energi som rör sig icke-mekaniskt. Men även om vi kallar dessa subatomära fenomen partiklar eller energi, vet vi fortfarande inget om deras väsen. Det är fortfarande okända kvantiteter som vetenskapsmän försöker förklara med andra okända kvantiteter. Vi kan åtminstone bekräfta att vi är medvetna varelser när vi medger att vi inte känner till något annat väsen. Då vetenskapen inte kan veta vad saker är,
har det nöjt sig med att försöka veta hur saker är, hur de agerar och att förutsäga det. Bara funktionsduglighet är av intresse, inte mening eller kosmiskt syfte. Modellerna av dessa subatomära fenomen är en annan form av misstag som leder till en förljugen världsbild. En atom ser egentligen inte ut som i dessa illustrationer. De är förvrängda symboler för något som i själva verket inte går att varken illustrera eller observera. Kärnan i en atom är så liten och befinner sig i ett sådant avstånd från elektronhöljet att vi inte skulle kunna se kärnan även om vi förstorade upp atomen till skalan av en fotbollsplan. Och elektronerna beter sig mer som en flock fåglar som går samman vid ställen atomen möter en annan. Men om jag försökte porträttera den så skulle inte folk förstå att illustrationen är en atom. Samtidigt får vi inte glömma att dessa fysikaliska storheter är beskrivna genom abstrakt matematik. Och denna matematik är korrekt bara så länge den använder konstgjorda begränsade enheter som inte existerar i naturen. I matematik är nollpunkten en fixerad punkt där något börjar eller slutar. Men i vår fysiska värld är en prick eller punkt bara en punkt endast på en given skala. Om skalan ändras kan punkten vara ett mycket komplext och mångdimensionellt system med enorma mätningar. Till exempel en utzoomad Google-karta där även de största städerna är punkter. Om vi zoomar in på kartan och tar fram innehållet i dessa punkter kommer de att manifestera många nya egenskaper och kvaliteter med byggnader, gator, människor och så vidare. När staden var en punkt för oss var detta innehåll för oss mindre än en punkt. Negativa dimensioner. När det kommer till atomen eller molekylen har dessa inte någon dimension för våra direkta sinnen. Det vill säga de är lika med 0, medan dimensionerna eller förlängningarna inuti atomen är mindre än 0. Negativa dimensioner inom det som tycks vara minsta prickar av materia. Därmed är det också fel att betrakta subatomära partiklar eller ens atomer av materia som materia. De är inte materiella, för de är fysiskt negativa, det vill säga mindre än fysiska 0. Förutom fysiska dimensioner, höjd, bredd, längd, har vi då imaginära dimensioner som fortsätter i, för oss, obefintliga riktningar och skiljer sig i graden av omöjlighet. Och negativa dimensioner inom de minsta partiklarna som representerar för oss materiapunkter. Fysiker talar om att klyva atomen, observera kvanta och räkna ut elektroners vikt, hastighet och så vidare. Som om de vore materia. Men dessa partiklar blinkar ut och in i existens, föds och dör, snabbare än vi kan se med våra ögon och därmed förvirrar oss med deras språk. Om språket vore tydligt och korrekt skulle verkligheten låta magisk. Kvantfysik och kvantmekanik är försöket att förstå och beskriva det övernaturliga och det icke-materiella, det osynliga eller omöjliga, med hjälp av matematik, det vill säga med abstrakta symboler som inte existerar. Det här är varför jag tröttnade på vetenskap, på det vilseledande språket och på alla dessa nya teorier och hypoteser som aldrig tar slut. Det existerar nästan ingen säker kunskap, inget övergripande system som omfattar och ansluter allt. Och det är anledningen till varför jag fokuserar på den typ av kunskap som är relevantast för individen. Det som går att bekräfta genom observation och erfarenhet, utan någon dogma som utgångspunkt, varken religiös eller så kallad vetenskaplig. Hälsosam utveckling kan bara ske från det ögonblick individen medger att han eller hon inte vet. Tidlös utbildning i sin tur försöker definiera vad vi kan veta, och AÖXÖ är det närmsta uttrycket av detta. Det är mer filosofi än vetenskap, men det är också mått och parametrar. Inte bara metafysik, men hård metafysik. En återvändning till den mest stabila utgångspunkten om vi vill bygga en allomfattande och säker världsbild.